Ja, även om han ramlar han ut lite, det gör ingenting. Och där, så fort det händer någonting, det kommer en bil och tappar. Sen kommer man med jobb igen. Man jobbar lite. Har kraft för att titta på bilar, så kan man ha lite kraft för att jobba här. Sitt bak igen, hitta den där sätet, ja. Det är sätet där.